Hej och välkomna ska ni vara till... Vad händer här uppe? Nej, ingenting. Nu brinner du. Välkomna till ett nytt... Kom in här nu. Ja, men... Kom ner till mig. Jag till kommer. Ett nytt Minecraft-avsnitt här på min kanal. Hej gott folk, det var länge sedan. Hej. Det har bara varit GTA och Fortnite och massa annat nu. Men det har ju varit länge sedan det var någon Minecraft av den enkla anledningen som jag berättade i något annat avsnitt. Att det har inte varit något så mycket nya saker. Nej, nu är det mycket nya saker. Nu är det en helt ny patch, kan man säga. Ja, jag satt in lite luftstenar där inne, så att nu får de syrestenar. Ja, men vill ni veta vad som hänt i mer så här i detalj så kan ni kolla in Softies avsnitt, finns på hans kanal. Mm. Oj, herregud. Absolut. Sätt ut dem nu då, fort. Så berättar vi. Boop, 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 boop. Åh, herregud, du hittar ju mer än... inte alla här. Jo, okay. Jo. Ska jag sätta då det här? Det spelar egentligen ingen roll, men absolut. Nej. Så. Ja, just 13 hade jag. Det hade gjort så att de kunde simma. Vi har, eller Softies har hittat ägg. Ja! Och plockat med Silk Touch. Eller jag inte hittat äggen, jag har ju parat sköldpaddor så jag fick ägg. Ja, det är sant. Du har annars parat fram ägg. Ja, precis. Det har du faktiskt gjort. Och de... går igenom, som vi förstår det, 3 stycken hatching stages. Mm, jag tror om du tittar på F3 på den så står det säkert hatching eller någonting. 3 olika faser. Ja. Hatch 0 står det på den här. Ja, det gör det. Där, längst till höger så står det eggs 4, hatch 0. 3 olika faser utav kläckning, så att säga. Ja. Och det är tydligen bara på natten. Jag undrar en sak nu. Mm. Om det måste ha open... Det stod det ingenting om. Nej. Jag hade den tanken också ifall det behöver vara öppet upp till himlen. Ja. Men, eller kanske ett luftblock ovanför. Det brukar ju vara en sån här klassiker. Att annars funkar det. Vi kan låta det vara och se om det funkar. För då vet vi. För går den upp en stage så på någon av dem så vet vi att det funkar. Exakt. Men, exakt. Så är det ju kanske så då att... Men vad är det från mig den här effekten kommer? Eller är det från... Vad är det för effekt? Har du coola effekter? Nej, är det från dig kanske? Är det från ditt svärd? Bubbla, ja, det är från dig. Det är från mig också. Det är någonting som kommer. Ja, vi har haste 2. Ja, det är därför. Det är en beacon här ute. Ja, I see. De här äggen... fick ju du plocka med det via Silk Touch då? Jajamän, jajamän. Det är väl det enda sättet tydligen som man kan plocka med hämta sig dem. På. Jag hittade ett ljummet hav nämligen. Och där hittade jag sköldpaddor. Men kolla här, vad fint du har gjort. Och vad är det här för någonting? Det är Soul Sand. Är det för att man ska få bubblor? Ja. Det var lite roligt. Ser det ut som ett akvarium där inne nu? Och jag kan tänka mig att de fiskarna simmar. Om fiskarna simmar in i det där så tror jag att de flyger upp. Det finns ju en annan grej vi kan sätta i backen också. Ja, jag vet inte om vi ska göra det. Det finns ju sådana där magmablock. Ja, då sugs de ju ner och tar skada och dör. Ja, det... Så det är ju dumt att ha lava i akvariet. Det är ju ofantligt korkat faktiskt. Ja, jag tyckte Soul Sand var lite bättre så de bara blir upptryckta istället. Sen känner jag att... rent spontant, att vi måste på något sätt ha någon ingång här någonstans. Ja, in i vattnet. Ja. Ja, och det skulle man kunna göra här borta. Service. Här borta är liksom servicecentralen. Här borta har vi fiskmat och liksom sådär. Så här, så att man liksom, ska säga. Åh, herregud vad snabbt det gick här. Ja, det är för att vi har hejst. Här är den gång. Det är det, ja. Det vet jag inte om jag tyckte om. Det var en gång. Det var en gång och nu är den borta. Så. Ja. Ja, men alltså så här, serviceområde. Endast personal. Det borde vi faktiskt göra. Ja. Vi ska ändå ta en liten paus här nu medan vi väntar på att det blir dag. Och sen natt igen. Och sen dag igen. Och sen natt. Vi ska vänta en bra stund skulle jag tro. Ja, det, så är det faktiskt. Vad är det här då? Det här är silktouch. Så. Håll inte på att hugga sönder äggen nu. Jag ska silktoucha så jag kan komma in. Just det. Jaha. Annars kör du det här borta. Nej. Alltså jag vill in till här. Så. Vi borde göra en sluss.
Faktiskt, det står noll på de här. Gud, eller tråkigt. Vi borde bara kunna ha en dörr, by the way. Det står fortfarande noll på de här, Softies. Jag tror att det tar ganska lång tid. Tror jag. Why tror det tar väldigt lång tid. Nu händer det någonting! Gjorde det? Ja! Vad hände? Vad hände? Det blev så här grön sparkle-effekt på den. Det blev det, ja. Jajamän, och nu står det Hatch One. Den kommer till! Ja, du det såg lät. Den själv. Ja, ja det lät. Det blev nu kommer de här säkert. Kom här, kom. Hör du att här, det lät? Här, kom här. Det blev precis på det här. Nu blir det på det här också. Kolla nu. Nu kommer det snart. Du satt ut den här sista. Ja. Kom igen då. Det verkar inte vara en bestämd tid. Var det seriöst random? Det kan inte ha varit, för att först kom den som du satt ut först, sen den andra och sen den tredje. Och måste du... det vara fyra ägg i en hög för att det ska hända då? För att det där är bara ett ägg. Det kanske går snabbare om det är fyra ägg. Så kan det vara. För att jag hade 13, så det var 4-4-4. Just det. 1. Jaha, men GG, då vet vi i alla fall att det funkar. Det var nice. Gött. Nu hoppas vi... fortsätta gräva då. Ja, alltså grejen när man hittar de här i det vilda. Nu kan jag säga så här, sköldpaddarna i det vilda. Om du tar med en sköldpadda från en strand som du hittar. Där hans hemstrand är. Och du tar med han typ 2000 block bort. Och du parar två sköldpaddar där. Då kommer de vilja gå tillbaka till den stranden där du hittar dem för att lägga sina ägg. Och det är bara där de gör det. Ja, och ja, därför tänkte jag att det är nog bättre att ta med sig äggen istället. Ja, och därför tänkte vi då att när de här blir sköldpaddar nu. Hoppas att... Då borde, fast nu är inte det där en beach. Nej, det är inte. Det är inte en beach biome, nej, det är sant. Nej, om det är det, om det, jag vet inte hur de räknar, om det räcker med sand eller om det måste vara en beach biom. Jag hoppas ju att de vill ha den här nu som sin lilla beach. Vi kan ju se på det. Det blir ett experiment. Det blir det ju, för att sen när de här växer upp, då kommer vi para dem och så kommer vi se. Ja, exakt. Men i alla fall, vi tar lite paus nu och återkommer när det har hänt någonting mer roligt. Ja, gott folk. Ska vi se, då har vi efter mycket om och men, många minuter senare. Många år senare. Nej, men vad kan det ta? En halvtimme? Typ? Minst. Minst, eftersom vi väntar på att det ska bli natt också varje gång. Så har... Den här är fortfarande kvar i hatch 1, som ni ser till höger där. Och den här är hatch 2. Och här borta har vi en bläckfisk som har simmat ut. Det är just av den första. Sen bakom han så har vi då hatch 2 på den. Och den här är fortfarande på hatch 0. Den som är ett singelägg så att säga. Ja. Så hatch 2. Så vi har två stycken med hatch 2. En med hatch 1 och en med hatch 0. Går det undan? Går inte så snabbt här. Så att jag antar att vi tar en liten paus här på... ja, ska vi säga en halvtimme till kanske? Ja, eller två. Eller två halvtimmar. Så får vi se hur det ser ut när vi kommer tillbaks. Jajamän, ses alldeles strax. Så där så har gått folk. Ja. Nu joinar du... Nej! Nej! Oh, de höll på att smita direkt här. Vad har de kläckts? Ja, en utav dem kläcktes precis. Okej. Okay. Alltså, jag satt precis och läste Minecraft-wikin. Ja. För jag tyckte att det var väldigt konstigt att... Nu får jag så här. Det var väldigt konstigt att de inte kläcktes. Mm. Och rätt vad det var så hörde jag så här pip, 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 pip. Så hade de kläcks och det var fyra stycken. Och det jävla här är att de försöker ta sig ut. De försöker på riktigt ta sig ut. Så här, nu har vi, det här är två timmar senare, en timme senare, en halv. Ja, två. Ja. Så att det har tagit sin lilla tid för de här rackarna att kläckas. Och den här står fortfarande på hatch 2. Och den här står väl också på hatch 2, antar jag. Den ensamma gamla rackaren då. Den står på hatch 0 fortfarande. Okej. Okay. Ja. Så här var det fyra små rackare. Här har vi två stycken här. Så har vi de andra simmar över hit, tror jag. Ja, här har vi en. Var det fyra som kläcktes eller? Ja, fyra stycken. Ja. Och vänta nu, har den andra simmat ut här? Det vet man inte. Hmm. Jag kan gå in i den här serviceingången som vi har gjort. Ja, precis. Och kika. Gör det. Oh, just det, det. Den där serviceingången, ja. Kan de hoppa ut där? Jävlar du. ja, det är klart de kan. Fiskarna kan ju simma in där och... Dö. Ja. Ja, inte bra. Nej. Det tänkte vi inte på.
Nej, det kan... Nej. Här är vi en. Vi får nog sätta dörren direkt. Nu är han på väg bort mot dig, bara för att det är en ingång där, tror jag. Ja, jag tar och blockar den. Ja, han simmar ut nu. Ja. Han simmar ut i det stora akvariet här nu. Jag följer efter han. Varför kan jag inte simma uppåt? Hallå? Så. Nej. Han är här. Ja. Jag simmar med han. Eller hon. Det är lite oklart. Oj, vad gör du? Så. Jag var tvungen att ta bort den där. Jag fick inte kolla, placera dörren han, annars. Kolla! Aj, aj, vad hände? Pufferfishen. Jaha. Pufferfishen. Jag fick poison. Vart är han nu då? Jag tappar bort han. Nej, där. Här. Han är hos dig här. Ser du han? Kolla. Oj. Här. Där! Han liten! Nu ska jag se vart de andra rackarna är. Ja, det var kul. Nu ska vi se. Har det simmat så, nu får det vara en dörr där. Vi kan inte göra så mycket åt det. Nej, det får vara så. Ja. Vänta nu. Ja. Vart är de? Alla drar ut. Har de disponat? Va? Här under en. Nej, han gjorde sig illa. Hörde du det? De kanske har dött här. Ja, han var under den här. Måste de ha syre? Drunknar den? Jag tänkte nästan det. Jag kommer här simmandes. Vänta nu, vad är det som är här under den här? Nej! Det var ju det jag skulle titta. Det är någonting under där, för jag kan inte sätta ut ett block. Nej, jag ska ut och titta. Akta lite. Det är två sköldpaddor. Där kom den ut! vad händer där inne då? Nej, det är ju party. Nej, men är det en trappa eller vad är det? Nej, det är ett vanligt block. Han har simmat under blocket bara sitter fast. Ja, men ut med fanskapet. Nej, inte så! Va? Nej! Nej, vad dumt! Hur kom du ut där? Du gjorde sönder trappen. Ja. Han försöker komma ut där. Jag vet! Det är för att det närmaste... Vi måste sätta för det helt. Ska vi se. Men om man bara vill akta på sig så. Men det vill han inte riktigt. Vänta, om vi gör så här då. Den lilla tratten. Så. Du, men nu got vet it. Inte jag. Got jag it. Vet inte om de här kan bli spåna. Han är borta. Nej, jag tänkte samma tanke så fort jag sa den. Ja. Alltså, det är ju dumt att chansa. Ja, kan du hämta... Kan vi se ifall vi kan namnge dem när de är små bebisar? Det bör vi absolut kunna göra. Let's try it. Det rinner vatten här. Du, fråga Kolon. Kan man lägga dem i hinkar när de är små? Va? Nej. Har du testat? Nej. Jag kommer testa nu. Ja. Har inte sönder vattnet. Fan. Jag kanske kommer ha sönder vattnet. Ja. Nej, det tror jag inte. Vad ska vi döpa dem till då? Vänta, jag ska se ifall jag kan klicka på den. Det hade ju vi en liten plan på. Men vi kan inte döpa alla tillsammans. Oh shit. Nej, det går nog inte att plocka upp den, tror jag. Nej, precis. Åh gud, jag kommer inte ihåg vad vi sa nu. Åh, vad var det? Jag har så bra minne så att det här kommer jag komma ihåg. Ja, men jag vet ju vad det var. Jag kommer bara inte ihåg vad namnet var. Nej, precis. Förstår du vad jag menar? Ja, men det gör ju inte jag heller. Nej. Kan vi inte ringa någon på Mojang? Jo. Vänta nu. Men vad fan? Agnes! Ja, nu. Var det inte det? Jag döper alla till Agnes. Agnes 1, Agnes 2. Jag tog 13 nametags och döpte till Agnes. Ja, oj, här är lilla sköldpadda. Det är två stycken ute i det stora här nu. Tänk om det inte var det. Nej, vi får byta om. Vi får döpa om dem då. Ja, det får vi göra. Men det känns rätt. Det gjorde det. Spontant. Ja. Ja, precis. Spontant så kändes det jag väldigt tror rätt. Jag har tappat en sköldpadda. Tror du det? Ja, det känns så. Den här servicedörren måste alltid vara stängd. Ja. Här uppe har vi en. Någon döpte jag. Jag vet inte vad jag döpte. Här är Agnes. Oj.
Jag såg en till här någonstans. Agnes. Ja, det är en rackare till här någonstans, ja. Här borta, här, här. Där! Kom här. Oj. Pup. Så. Här, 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 här. Här, här. Pup. Pup. Nu ska vi se. Nu ska vi se vart den tredje rackaren är. Fjärde menar jag. Jag tror men, kanske men, att... Det här är den. Här är fjärde. Aj, aj, vad händer? Varför tar jag skada? Här, men, här är det. Ja, jag kommer. Jag kommer. Bortom. Här. Där. Så. Ja, fan vad störande att jag inte fick det där på... När det hände. Nej, du fick inte det. Nej, alltså det var ju precis strax efter. Aha. Det var synd. Förstår. Undrar om Shadowplay hade funkat där om jag hade tryckt på den knappen. Ja, kanske. Ja, kanske. Ja, jag måste berätta en grej som jag inte visste om okay. I updaten. Berätta. Som jag fick reda på senare. Det är att ljuset ja. I vatten. Ja. Det vet du, det blir mycket mörkare och så. Ja. Ja, det är ljusare väl i den här tiden. Ja, ljuset går inte ner på grund av att det är i vatten. Utan det, alltså det sprids lika långt under vatten som över vatten. Jaha. Gör det. Så att, sätter du ut en liksom glowstone under vatten förut så löser det så här 3 block åt sidan. Men nu är det 15. Ah. Så att det blir mycket ljusare då. Det är väldigt nice faktiskt. Det är väldigt, väldigt trevligt där. Det är därför det är mycket ljusare i akvariet nu än vad det var förut. Nu ska du också veta att när de här växer upp ja. Så släpper ju de ett litet skal. Just det! Och det lilla skalet vill vi ju ha för att av det lilla skalet kan man göra en liten hjälm. Kan du mata den så den växer upp? Det vet inte jag. Med sjögräs? Det skulle man kunna testa. Kom in och testa oss den här lilla rackaren här inne. Jag har sjögräs här. Jaha, då så. Du Oj. Måste plocka upp den med shear. Fuck. Ja, vänta. Jag ger den sjögräs. Ja, men då bör den växa. Det blir... Oh, fan, jag satte det på. Det blir så här gröna... Ja, men det är bara att fortsätta mata. Något gör det nog, säkert. Så, nu är det slut. Nu händer det inte någonting. Nej. Det finns sjögräs i kisthuset. Jag vågar inte gå ifrån här ifall det skulle kläckas nya. Ja, ah, du tänker så. Ja. Du kom ju även på här att det gick att bonemila under vattnet. Ja! Det hela, var ju ballt. Hela bön. Jag bonemilade faktiskt lite här inne i akvariet. Det var därför jag kom på det. För jag bonemilade... Du skulle ta på kelpen antar jag och så missade Ja, jag skulle, ta, nej, jag skulle ta på en seaweed så att den skulle bli från den här storleken till den här storleken. Ah. Så missade jag seaweeden och träffade vid sidan av här så det blev helt på hela här. Så därför gjorde jag även på glaset här. Nu såg jag att du hade tagit bort lite. Ja, det tog jag bort. Det var ju vägen när man var där inne i röret och gick. Okay. Mm. Tyckte jag. Fast det är lite kvar på glaset där. Och det kan vi låta vara kvar. Ja. Så där som softest. Nu har den inne rackan vuxit upp här. Ja! Det måste ju vara den som jag matade. Åh gud, vad stor den blev. Ja, här. Nu fick jag upp den. Hittar du skalet? Jajamän, den låg och flöt här uppe. Skjut heter den. Skjut? Ja. Ja, skjut mig inte. Excuse me. Här. Okej. Okay. Det är bara en som har vuxit upp och det måste ju varit den som jag... Den du matade, den ja, det måste det vara. Exakt. De andra två jag har simmat förbi nu, de har inte vuxit någonting. Jag tänker bara på att hitta Nemo. Just det. Faktiskt. De var roliga. Ska vi se. Den blir väldigt stor och fin. Ja. Nu lurar jag ju på om vi hade kunnat få en till rackare. Vad som hade hänt om vi hade matat dem. Nu är alla fyra här ute och håller på. Får vi mata dem med lite sjögräs? Ja, jag har ingen sjögräs kvar. Vi har ju massor i. Vi har ju flera stackar i huset. Jag vågar inte gå ut i creepers där. Okej, jag går ut. Jag är modig. Mm. Akta dig för creepersarna. Boom! Och där var akvariet sönder. Tänk om det skulle sprängas. Ah, shit. Oh, vad ledsen jag skulle bli. Det här måste vara det snyggaste, finaste akvariet som någon har gjort i Minecraft. Det tror jag också. Det tror jag med. Faktiskt. Det är jag helt övertygad om. Jag vet vad jag är sugen på? Nej. Och gör ett till.
Hur menar du? Vi gör ett till akvarie som är korallrev. Ah, ja, istället för att blanda in korallen här. Yes. Vet du vad man skulle kunna gjort då? Nej. Man skulle på något sätt kunna byggt ihop akvarierna. Åh. Alltså, med ett litet rör. Ja, något sånt där tänker jag liksom. Så att man eventuellt då skulle kunna göra det akvariet med korallrevet. Att man gjorde det med lite mer luft så att... Och där skulle delfinerna kanske kunna vara. Exakt. För folk, just säger att, folk säger att delfinerna behöver mera luft för att kunna röra sig. Eller ja. För att kunna överleva. Ja, det jag fick en skjort! Nej, va? Jag matar den massor. Åh, det växte upp! Vet du hur mycket jag matar den? Nej. 52. Oj, shit. Kan du packa upp? Kan du försöka para upp dem då? Ja. Packa upp. Jag ska packa upp dem här. Här, ta para den. Ja. Och bam! Tutt. Nu ska vi se om de är sögna. De är på varsin ände här. Ja, ni får nu gå mot varandra tror jag. Agnes och Agnes. Så. Men, kolla nu! Ah! Vad hände? Det kom en XP-blubb, såg du det? Ja, men jag tyckte det kom, jag tyckte de bajsade ut en liten bebis. Nej, han simmar bara förbi. Jaha. Men vad då är det färdigt nu eller? Nej, försöker de ta nu försöker de väl ta sig till den där stranden som de kom ifrån. Där du hittar äggen antagligen. Nej. Jo, det så tror jag det känns som. Du tror att det känns så? jag tyckte det såg ut som att den försökte komma till stranden här där den kom ifrån. Här? Ja, här. Nej. Alltså, ja, där du var nu. Den simmade rakt däråt. Rätt in i glaset. Fan, vi borde nästan haft en öppning här också, Softies. Vadå? Här inne. Ja, för vi har bara en öppning på andra sidan. Vi borde ha haft en exakt likadan öppning åt andra hållet också. Ja, på båda sidorna, ja. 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 Jo, absolut. Det skulle vi kunna fixa någon gång. Ja, det ser ut som att den drar sig åt det här hållet. Ser du det? Mm. Jag tror att den försöker att gå dit. Ja, eller om det var åt det hållet där du hämtade äggen. Det var rakt häråt. Var det? Vart är du? Här. Det är ju precis. Här är jag. Vänta. Här. Här är jag. Ja, där är du. Mm. Ja. Häråt. Ah, men den kanske är dit. Ja, jag vet ju fan. Nej. Det börjar bli fint här i alla fall nu med alla de här fiskarna och så. Oh ja, det gör det. Och små sköldpaddor och stora sköldpaddor. Och den här är ju sugen på att åka och lägga ägg. Jag funderar på om det är. Ska vi ta öppna upp här och se ifall det är hit in den vill eller? Ja. Det är bara att göra ett litet hål här i... Ja, men då får du stänga det igen, för annars kanske fiskarna åker in där och dör. Hur menar du? Och det blir ju rinnande vatten och så. Det vet jag inte om någon klarar. Jag kan sätta ut annat vatten då, om det är det du är sugen på liksom. Jo, det är det. Hmm. Oj. Hej, så, hej. Hej, hej. Nu gör jag bara ett hål här. Ja. Så! Så. Nu då. Kolla, nu kommer den! Kolla! Nej, du skojar. Hoppa upp då. Det lilla får gris. Får du inte plats tyst, eller? Tyst! Låt den arbeta nu. Låt den göra det där fina. Den ska gräva. Nej! Ska hon lägga sig på sina egna ägg här som vi har lagt ut? Måste... Får den inte plats? Nej, sluta inte göra sönder henne ägg. Nu är den uppe på äggen! Inte krossa äggen! Jag tror den är för liten. För fan, den håller på att krossa äggen. Jag tänkte att den inte får plats där riktigt. Men måste du gå mitt på äggen? Jag vet inte, hon är lite så crazy. Nu då? Nu! Ah! Vi har hackat spelet! Det verkar som du var tvungen att vara 2x2. Ah. Men den har inte... Nej! Ja! Den har lagt ägg! Den har 3 ägg. Oh! Det här är så ballt, va? För då är det så här det funkar. Det är så jäkla gott. För vi var ju lite oroliga från början att även om du hade hittat äggen 2 mil bort... Kolla! Vad? Hörde du inte knaket? Jo, jag gjorde ju det. Hämta dina Agnes... bra. Det är en smet hit ut. Gjorde den? Vad snabb den var. Här är den. Där, jag fick den. Gud vad snabb den var. Oj, nu har de 2 till som har växt upp här. Är det? Ja, hämta skjuten.
Ja, just det. Jag tog en skjut här. Aj, aj! Ja, pufferfischen. Jaha. Undrar för vi måste ju samla upp de där skjutarna. Ja. Jag har du två? Jag har en. Mm, då har vi tappat en skjut. Ja, det har vi gjort. Men para ett par till. Fan, vet du vad det här betyder, Softis? Att vi kan göra farm. Ja, och att vi behöver... Aj, att vi behöver... förstora lite här ute. Vårat lilla sjöpaddsakvarium behöver ju vi göra typ rätt så mycket vi större. Vi kan ju bygga in det bakåt. Ja, precis. Vi behöver bara förstora lite, så att säga. Ja, precis. Det är ju inga problem. Hur gjorde vi det här nu då? Rinnande vatten ut så. Jaha. Här kommer en Agnes. Ja, här kommer en Agnes. Hej, hej Agnes. Har du parat om? Jag sitter fast! Ja. Oj. Ja. Jag blev rädd. Jag tror inte den där kommer att göra någonting här, för nu är det ägg här i vägen. Hmm. Går de till exakt det här blocket de kommer ifrån? Ja, alltså jag tänker ju nästan att de gör det, va? För att den här är på precis samma ställe. Nu kan vi ju inte liksom, nu blir det ju ingen mer för att nu ligger ju ägg där redan. Hmm. Men så bråttom har vi ju inte och så mycket sköldpadda behöver vi faktiskt inte ha här. Nej, absolut inte, men jag tycker det är ballt ändå. Det är skithäftigt att de faktiskt hittar tillbaka in hit. Jag ska bara sätta... Får du tappa den? Mm. Det gick inte. Så om man släpar med sig sköldpadden när man är iväg någonstans så bara, fasen, jag hittar inte hem. Ja, men jag parar dem här så följer jag efter dem. Jävla smart. Ja, tack! Nu kolla, den lägger sig! Gör den då? Eller något. Den lägger sig. Ja, men... ja. Ja. Nu har den lagt sig. Där som! Det lade ett ägg! Ett ägg? Okej. Okay. Vi behöver verkligen förstora det här. Ja, ja. Men vi kan ju liksom dra det 3-4 block inåt, bortåt. Det är ju inga problem alls. Det är faktiskt sant. No problem at all. Ja, det här var ju ballt. Då fick vi se hur de här kläcktes som stod här. Ja. Jag var ju lite ledsen att vi missade hur de här kläcktes. Ja, det var du. Men nu fick vi se det i alla fall. Jajamän. Jag hörde och alla de fyra gick ner från stranden. Ja. Sen fick vi också se hur man parar dem och hur det funkar med att man faktiskt kan ta med sig äggen och bestämma spånpunkt på dem eller parningspunkt på dem. Eller ja, bosätta dem på en strand liksom. Ja, precis. Det var coolt. Ja, det var det. Woo! Ja, jag är nöjd. Ja, jag är ju supernöjd. Gott folk, glöm inte att lämna en fet tumme upp. Glöm inte att kommentera. Prenumerera vad ni vill. Prenumerera vad ni vill se mer. Ja, ni förstår vad jag menar. Kommentera och prenumerera så ses vi imorgon. Ha det bra! Hej då!